Jag har inte läst en bok som involverar drakar och människor. Där går nog min gräns när det blir lite väl konstigt. Jag lyssnar ju väldigt mycket på böcker. Jag lyssnar ju väldigt mycket på Storytel. Mycket romantasy. Jag tycker om att läsa lite smatt, det vill säga lite snusk. Hur skulle du liksom förklara romantasy? Varför är det så bra? När man var yngre så var det väldigt, väldigt mycket fantasy. Harry Potter och så vidare. De har ju ett väldigt till grunden barnsligt fantasy där man inte riktigt får kanske några djupa relationer och lite det som man börjar i vuxna ålder, så sexuella relationer, romantiska relationer. Och det är väl där romantasy kommer in, att de ger drakar, varelser, andra världar, men också det här lite sexuella. Så det finns ett stående skämt i romantasyböcker, there was only one bed. Att de kommer till ett litet hostel, de är frenemies, har inte tyckt om varandra i bokens start, och så finns det bara en säng. De måste dela säng. Och där, läsaren vet bara, nu kommer det hända någonting. Och ibland händer det inte. Och det är väl lite, jag gillar det här lite sexuella. Jag tycker det är väldigt spännande. Att det är drakar då? Ja. Alltså är det en krydda i det sammanhanget? Det finns ju böcker där det både är drakar som har sexuella relationer. Och sen så finns det där det finns mänskliga sexuella relationer, men drakar finns på sidan av. Jag har inte läst en bok som involverar drakar och människor. Nej, där går nog min gräns när det blir lite väl konstigt. Men jag älskar ju fantasyn för att jag tycker det overkliga är väldigt vackert. Ja, the book was better, så är det alltid. Men vad ser du för boktrender nu för tiden? Jag ser mer och mer de här gamla böckerna som görs adoptioner till film och sen nu väcks upp på nytt i bokformat. Det tycker jag är väldigt, väldigt kul. Ja, det är liksom Wuthering Heights, det är Dr. Glass, det är Project Hail Mary, Hamnet. Och ja, the book was better, så är det alltid. Men det finns ändå en charm med att bara njuta av att någon annan har gjort en tolkning. Vilket är den bästa klassikern du har läst? 1984 av George Orwell. Det är en dystopi, hur en stat tar kontroll över ett samhälle. Det är ju en bok som är skriven 1948 och den ska ju då utspela sig 1984, så det är ju det är drygt 40 år sedan. Och den är ju liksom en klassiker för den har ju överlevt många generationer. Sätter den på mig som har icke-diagnostiserad dyslexi är lite taskigt faktiskt. Men när du pratar om klassiker på dina sociala medier, hur tar dina följare emot det här? Jag kör ju rätt mycket livesändningar där jag svarar på frågor från alla möjliga. Har du läst Dostojevskij? Okay. Har du läst Kafka? Och det är ju svåra romaner med ganska tuffa teman, alltså filosofiska frågor och så. Och det kan jag känna att det är en trend inom klassiker där man vill lämna en enkel scrollning och sätta sig ner och verkligen så här utmanas. Jag brukar inte gå efter klassiker, men jag är väldigt intresserad av klassiker, för det är ju också det som har satt grunden för hela det skönlitterära idag. Det vore kul om du och jag satte ihop en lista på böcker som vi tror kan bli framtida klassiker. Gärna. Har vi något papper? Nu kör vi 5 olika böcker. Var börjar vi? Har du något bud? Ja, men jag har ju ett Harry Potter-serien. Vi kör Det vise sten. HP. Det heter Den vise sten. Den vise stenen, ja. Jag bara, Det vise sten. Det vise, ja. Ja, det blir jag så. Det. Jag säger ju alltid dem på engelska därför. Och så är det J.K. Rowling. Jag tycker det är en stabil första bok. Vi adderar också ett S här för skojs skull, tycker jag. Men ni vet vad jag menar. Att vara Nobelpristagare hjälper. Vegetarianen av en sydkoreansk författare som heter Han Kang. Snyggt. Jag kommer fortsätta slänga in fantasy-spåret här. Och det är Hunger Games. Sunrise on the Reaping. Susan Collins. Susan Collins. Gud vad länge sedan var man skrev med en penna, känner jag. Det här är en otrolig bokserie. Jag tänker du får de sista 2. Nu fuskar jag lite. Och då tänker jag Boktjuven av Markus Zusak. Jag tror den kan överleva för den är väldigt enkelt skriven, men också med ett väldigt unikt berättarperspektiv. Och berättaren i den boken är döden. Skriv versaler där och gemener där. Inspirerade jag till versalerna och så hittade du din egen identitet mot slutet. Då tänker jag så här. Fokus är trauma och jag tänker på Ett litet liv av Hanya Yanagihara.
som är en... Jag tycker det. Stavar du Hanya Yanagihara så skriver jag ett litet liv. Sätter den på mig som har icke-diagnostiserad dyslexi är lite taskigt faktiskt. Jag kan inte stava till det vises sten. Så nu har vi alltså våra framtidskanon. Ja. Jag känner nog att jag har hittat lite nya böcker som jag måste lägga på min TBR. Men den här är min nästa. Det var en stor läsupplevelse. Det var det. Och sen är den ju också 750 sidor. Så det är ju ett långt... Men den finns att lyssna på. Den finns som ljudbok, ja. Perfekt. Så att det är bara att ta en lång promenad. Lång promenad. Gå en vecka och så hinner jag.